absolut den bästa plattan vi har gjort, så att det borde ju hända någonting, men man kan inte styra det så mycket. Det är ju de som lyssnar som bestämmer. Om inte du har tänkt. Nej, jag har inte tänkt så mycket på det. Chris Laney är ju en, får man säga, erkänd bra producent. Och vi kände att vi aldrig har haft någon riktig producent på någon platta, så att det kändes som att han var den bästa vi kunde få tag på liksom. Och sen det här med stråkarna, det är väl, det kom liksom mer som en... vi liksom jobbade fram låten och så, jag tror faktiskt att det var Chris som... Ja, det var det första han sa när han hörde att det skulle vara. Han hörde så här på demon och så sa han att vi kör på stråkar här. Och på något vis så fattade vi ganska snabbt hur det skulle bli. Alltså att det skulle bli jävligt coolt. Det är inte så, alltså det är inte så att han har skrivit låtar och så, utan... Han kanske säger... Eller mer ta bort. Ja, faktiskt oftast mer ta bort än att lägga till. Mm. För att ofta så ska man ha in massa grejer i en låt och så behövs det bara det bästa. Liksom. Men han är superbra på att sjunga och skriva sång stämmer och sånt där. Så att mycket sånt har jag haft input på. Och han sjunger ju bakgrundssång också på vissa låtar. Så. Vi, när vi... Alltså det är viktigt för oss att vara ett jävligt bra liveband, men vi har haft en tanke. Ja, men alltså vi tänker, ofta så har vi ju, ända sedan vi började så har vi försökt och vi hade liksom backdrop och sånt innan vi spelade typ. Alltså sådana prylar är vi ganska duktiga på att tänka på, Svantes frontskinn och liksom Seinfeld och sådär. Och sen själva musiken så är det ju, vi jobbar med körer jävligt mycket. För att ofta så tycker jag det kan vara så när man sett bandet live att det fattas lite för mycket från plattan liksom. Så vi försöker alltid i den mån det går att få det att bli som det var på skivan. Mm. Vi försöker vara så jävla tajta, vi lever och försöker vara tajta. Och sen... Ofta så här småprylar, om det är ett litet break som är lite så här småkrångligt, vilket aldrig är kanske. Men då kör man, om sådana grejer sitter så blir det så mycket bättre, låter mig så mycket bättre. Nu har liksom inte varit träna på just ett tag. Nej, men det är faktiskt... Alltså, musikaler som rent utseendemässigt så har ju... Har vi bättre? Ja, det är ingenting jag har liksom någon tanke bakom. Vi har ju... Nej, det är... Alltså om man jämför... Vi har spelat så mycket så att det blir ju... Vi har ju 20 på scenen och jag tror att det är... Att vi har... Choices that
Vi har inte haft någon tur liksom. Vi har aldrig haft någon tur. Nej, jag har fan aldrig haft tur. Det har alltid varit motvind, det kommer jag alltid vara det för oss. Det har aldrig varit någonting i lätt. Faktiskt. Det är något jävligt tragiskt. Det är så tråkigt att se tillbaka. Men den här plattan blir det. Ja, nu är du. Ja, visst.